idag 90 kilo. Men det är bara 3 veckor kvar nu. Men jag mår illa hela tiden nästan. Och så har jag fått urinläckage. Jaha. Synd att inte du kan träffa en karl också. Lugna dig nu, Elin. Visst är hon underbar. Vore det inte härligt med en sån liten för dig också? Va? Jag ska döda dig! Ja, kan du inte göra det?